lie. Hejsan, Christian Hedlund här. Jag jobbar normalt som röstskådespelare, men jag slösar också med folks tid på internet. Och det tänkte jag göra nu med en extra video i form av blaj. Normalt vid den här tiden brukar det vara dravel, det vill säga en livestream. Det är det ju varje torsdag. Men imorgon så begraver min familj min svärfar Christer. Så att ikväll så sitter jag och tar hand om min familj och kramas och minns och är där jag ska vara. Där det är som viktigast. Men jag tänkte jag kan bjuda på en video i utbyte mot livestreamen. Eller jag gör the old switcheroo. Och tänkte visa en video som jag normalt brukar ge till mina patreons. Tack så mycket för ert stöd. Med så här, en typ av uppdatering om vad som sker på kanalen just nu. Tyvärr var det länge sedan jag hann med en, för att jag har producerat så mycket annat. Så jag tänkte att jag gör en blaj, uppdaterar lite grann, men låter även dig som inte är Patreon få smaka på vad det är jag erbjuder bakom den där betalväggen. Spoiler, det är drabbel. Den med väldigt skarpa ögon såg direkt att jag har organiserat om lite grann. Jag hade en hög med spelkartonger, eller rättare sagt konsolkartonger, de här, stående där förut, men det blev lite osmidigt. Så att jag flyttade dem hit för att få in det i hörnet. De syns bättre, de gör sig bättre när jag sitter och livestreamar och liksom, det ser snyggare ut. VHSen är flyttad tillfälligt också. Den står där under. Mest för att ge plats åt de här högtalarna. De hade jag har jag haft i, ja, det är säkert 20 år. Jag fick dem i mitt första DJ-set för hur länge sedan som helst. Men jag har nu kopplat in dem rakt in i hörlursuttaget här. Så att jag får tv-ljudet och kan safta på lite grann när möjligheten finns. Så att det är ganska mysigt. Men då behövde jag lite mer space och ja. Så att, och så ofta tittar jag inte på VHS-film, utan jag har faktiskt spenderat ett ganska stort antal timmar senaste tiden med att digitalisera VHS-filmer hemma. Bland annat då från min svärfar. Alltså hemma-videofilmer. Så att den står där för att den just nu pendlar mellan hemma och här tillsammans med massa annan utrustning. Men annars blev det topp. Och sen så ser det ut som, ja, Wien har jag flyttat ner också. Den stod ju här bredvid förut. Men det, ja, den funkar bättre där nere. Nintendo 64, den nya kontrollen. Du som är Patreon fick ju ett nytt Hedlund Retro nyss. Om du är medlem på mediumnivån och uppåt. Om just den där kontrollen. Så där, den är där. Men annars så, ja, just det, jag har gjort ordning också för att det börjar bli dags. När jag spelar in det här så är det ju fortfarande oktober, men där nere står en julljusstake som jag ska sätta här. Och apropå ljus, jag har införskaffat en ny lampa. Det är en Govee Rope Light. Normalt så ska man sätta den på väggen och liksom måla upp ett mönster och så får de sitta där. Men jag vill inte skruva för mycket i de här väggarna. För att jag tycker inte att det är roligt. Två, då, det betyder en massa jobb den dagen jag flyttar härifrån. Och de här är uppsatta med magneter. Displayed-magneter. Så att jag har tänkt att jag ska lägga den någonstans. Antingen i fönstret eller vira den runt den här byrån. Bara för att kunna få ett annorlunda LED-ljus när jag sänder live. Så har vi röstskådespelarna kan jag få ett gult ljus, så har jag, kör jag live så kan jag få mitt röda lite, liksom som tillhör mitt varumärke. Men det är en video som definitivt kommer dyka upp för Patreons så småningom när jag sätter dit den och sådär, om du vill vara med på det och tycker det låter intressant. Det skulle ju faktiskt kunna funka om du ser bakom här vid fönstret, för just nu är det ju fortfarande höstljus ute, men om typ några veckor så är det ju typ dödens mörker här ute. Så att då kan det vara skönt med lite ljus. Men jag kände det, att det är en brist på ljus när det mörknar här inne. Och de här två lamporna är inte så roliga att ha. De är rätt skarpa och de är inte så roliga att ha som det ljuset. Så att ja, men det är en av de stora förändringarna som sker här framöver också. Just det, jag fick ta över en tv också. En 43-tums LCD 4K-tv som från min svärmor. Det finns ingen tv-kontroll till den, så hon har haft jätteproblem att kunna byta tv-kanal och sådär. Och har irriterat sig enormt på det. Så hon bara, jag vill bara ha en tv-kontroll.
kontroll liksom. Det finns en sån här nobb här på baksidan som man kan trycka på så att det går att hantera om man bara ska byta ingångskällor. Som jag till exempel. Så att vi gjorde ett byte. Jag hade en som var lite halvtrasig hemma. Min gamla 55-tums. Den hade såna här vita fläckar bakom skärmen. Men hon ser inte dem. Så hon blev jätteglad. Hon fick en större tv. En ny tv med fungerande kontroll. Och då sa jag, men då tar jag den här och tar till kontoret. Den är helt perfekt att ha. Jag har kopplat in våran gamla Apple TV som inte vi använder längre. Så att den är helt perfekt att ha där bakom. Jag funderar på att skaffa en HDMI-split. Så att den här skärmen, när jag till exempel kör dubbla skärmar här, så kan jag splitta den. För den går ju in i min den här. Splitta den signalen ut och få båda de två skärmarna att visa samma bild. En idé. För att den här bilden är helt värdelös att gamea på. Den är, funkar liksom som tv. Men inputläget är alldeles för långt. Och sen har den sån här bildsmoothing som liksom är, och det går, jag kan inte stänga av det när jag inte har en kontroll till. Så den går inte att spela på. Jag har provat. Det går inte. Det ser för jävligt ut. Och det är alldeles för mycket inputläge. Men som att ha som bakgrund vid eventuella videos, att kunna ha en bakgrund som går, eller när jag äter frukost här, att kunna titta på tv, är faktiskt super nice. Så den är där. Så nu har jag tillräckligt med skärmar, tror jag. Vad har vi mer som vi kan titta på? Ja, den här ska vi kika på närmare snart. Jag har Trainsim-videos med den som är på gång. Och dessutom så snart släpps ju Plague Tale Innocence, uppföljaren på Plague Tale som jag ju spelade igenom på kanalen. Och det tänkte jag spela via Xbox Game Pass på den där. Så att det är på gång. Och sen så fick jag och Lin nyligen reda på att vi kommer att få Xbox-versionen utav Dark Anthologies nya spel. Så att vi kommer kunna spela co-op med det i en video framöver. 18 november släpps det. Jätteroligt. Namco Bandai hörde av sig och frågade om jag ville ha någonting. Och jag bara, ska vi spela skräckspel, Lin? Och hon bara, yes! Så, det kör vi på. Hon sa inte yes, men det var ungefär så det lät i mitt huvud. Det var kanske någon som lade märke till den här som låg och skräpa. En Anbernix RG351P. Som är en liten emulatormaskin. Den är inte min, det är min brors dotters. Som hon ska få den i 6-årspresent senare i oktober. Men jag ska fixa och dona lite grann med den där. Så att den funkar som den ska när det är dags för henne att få den. Hon är en hejare på tv-spel. Så att det där blir nog perfekt. Och det är bra, de ska börja i rätt ände. De ska börja i retroträsket. Det funkade så där med min unge. Men farbror Hedlund tycker. Ja, det är väl ingen som bryr sig. Annars så sålde jag lite spel. Några Super Nintendo-spel jag inte använde. Och skaffade lite nytt. Ska vi se vad jag har det då. Ja, men det var här. Det här vill jag göra en video på framöver. Jag håller på och jobbar på en video med min resa genom Xbox-åren. I och med att jag nu har alla Xboxar som funnits, höll jag på att säga. Och i och med att Forza 7, Forza rebootas, det är inte 8, det är 7, det är 8. Ja, de kommer ju förmodligen bara kalla det Forza. Så har jag skaffat Forza 1 till Xbox för att kunna göra en jämförelse sen. Och sen så har mitt missbruk av Burnout-spel också runnit över gränsen till galenskap med Revenge, Takedown, Revenge och Takedown till PS2 och original Xbox. Men det finns en tanke med det här, för en av de här är på svenska och jag har lite bakgrundsinfo kring just en del av den svenska. Det kommer att bli en video framöver det också. De har en svensk speaker som jag intervjuade för många år sedan. Hon var inte speciellt stolt över sin insats och ingen av de här versionerna hade den svenska rösten förutom Xbox-versionen hittade jag den på. Det kan vara så att den är på PlayStation också, men jag har inte hittat det. Men vi får se. Det kan bli superroligt i alla fall. Den svenska rösten har jag hittat, för den är bortpatchad från 360-versionen. Så att, ja, se fram emot det. Annars så ser det ut som kaos här.
Någon kväll ska vi göra en livestream där vi spelar Halo. Och Dead or Alive. Och Halo. Just det, jag köpte 360-spel också. Jag vet inte om det syns, men det jobbiga med den här lådan är att botten går ur. Så att den går inte att stänga normalt sen. Så jag är väldigt noga med att försöka inte öppna den så ofta. Fastnat i Dead or Alive-träsket igen. För att Dead or Alive var en sån en... var det första fighting-serie jag fastnade för att den är lättare att bara button-masha och komma in i det. Och sen för att lära sig ordentligt behöver man ju öva lite grann. Men så Dead or Alive har jag börjat spela lite mer. Och sen Mario Kart för vuxna människor. Jag älskade det här. Det här ska vi titta på någon kväll. Vad har vi mer? Det var bara Nintendo-skräp. Och Battlefield... Forza 4, nej det var ingenting nytt där. Så ja, men det finns lite godbitar här också. Just det, den där har jag bitit tag i också. Börjat testa mig fram. Det kan nog bli, måste spela lite längre för att ha lite mer, kommit in lite längre i spelet för att ha någonting att visa. Och som sista bit så har jag fått reda på, åh dammen var. Sega Mega Drive Mini får ju en uppföljare i Sega Mega Drive Mini 2. Baserad på Mega Drive 2-designen och med... Sega CD-spel på. Jag förhandsbokade via Amazon Tyskland och fick häromdagen ett mail som sa att ja, du kommer att få den och den kommer att komma i typ någon gång i november. Så det ska vi göra en video och testa också, såklart. Så det, ja, som sagt, det händer saker på kanalen, bara inte den här kvällen. Och tycker du om den här typen av videos där du får lite mer info om vad jag håller på med och som är ganska mycket, ganska oredigerade och lite, ja, blajiga, så finns det möjlighet att få de här om du blir Patreon. Läs mer på min Patreon, länk i beskrivningen och sådär. Men tack så jättemycket. Som sagt, ny stream nästa vecka. Varje torsdag. Och... snart ska vi testa konceptet dravelvagnen också. Det var ju här om kvällen när vi testade att folk fick ringa in via Discord. Och jag håller på att fila på reglerna kring hur man ska göra så att det blir faktiskt underhållande. För det är helt värdelöst om folk ringer in och vill berätta saker för mig. Totalt värdelöst. Men om vi däremot kan berätta saker som är roliga att lyssna på, då blir det kul. Så att... ja, drabbelvagnen har du att se fram emot. Men tack så jättemycket för att du kollade på den här videon. Mer blaj kommer, och mer videos kommer som du ser. Jag har massor med planer inför hösten. Och så har jag massa roliga överraskningar kring mina övriga projekt också. Dubbning bland annat. Så att, ja, det blir en bra höst. Men tack för idag. Och nu ska jag sluta slösa med din tid. Nu får du gå och göra något vettigt. Kanske vika tvätt eller något sånt där kul. Ha det så jättebra. Hej.